Hans Thiel har nu tagit plats här. Välkommen hit. Tackar. Du är här för att få en försvarlig extra summa i månaden, har du tänkt. Du är trissigast. Ja, hur känns det? Hur var det att skrapa den där lotten? Ja, det var lite konstigt. För att det var fel på den, för att det var ju tre klöver helt plötsligt. Jag har ju bara haft två tidigare. Så att det var lite... Men sen fattade jag att det var något speciellt. Ja. Du är glada för att du inte slängde den där lotten. Ja, precis. För att du är här istället. Ja. Du, varsågod. Du har valt en lott, eller väljer den här nu, eller? Ja, du har en plan. Absolut, det här är viktigt. 4, 5. Det är den där vi ska ha. Nummer 6. Ah, sådär ja. Vi har så här hemtrevligt i studion. Inte nog med att du är här med oss, Hans, utan man hör i bakgrunden också hur Joel, kocken här, steker lite mat. Så att vi vill ju få en hemtrevlig stämning här. Ja. Varsågod, nu ska vi se här hur... Vad är det du ska skrapa först någonting? Är det nu tar vi lite pengar. Pengar? Hur mycket pengar du får? Ja. Då börjar vi med det. Yes. 10 000 på första. 2 på 15. Sådär ja, nu pratar vi summor här. 100 000. Ja. Det kommer ett par till sådana, tror jag. Ja, men... Där kommer nästa. 2 på 100 och 2 på 15. Där kommer en på 30 också. Känns bra. Nu har vi 2 stycken på 30, ser jag rätt där, just det. Och där har vi en till på 10 000. Då kör vi. Ja, då kollar vi sista nu då. Sådär ja. 3 på 15 000. Ja. Du är tillbaka om en liten stund. Ja, kan du. Då ska vi se under hur många år du får 15 000 i månaden. Välkomna tillbaka. Här står jag med Hans Thiel som är en lycklig man. Han har precis skrapat fram att du ska få 15 000 kronor i månaden i x antal år. Vi ska snart ta reda på många år. Men du är en lycklig man på andra sätt också. Farfar har du blivit. Ja, till lilla Lukas. Ja. Så att det är helt underbart. Ja, jag förstår det. Ja, så att, och sen har vi bonusbarnbarn då, Alva och Nova. Så att, härlig familj. Ja, så att vi är många. Och din särbo som står här i kulissen och håller tummarna också. Ja, absolut. Det Du, ska vi se hur många år du får 15 000 i månaden? Yes, då ska vi se. Då är det hennes låt vi ska ta här nu då? Ja. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14. Här kommer den. Nummer 15. Den ska vi. Japp. Ska vi la den där? Varsågod, då sätter vi igång här. Börja med 15 år. 10. Så. 20. Lite spritt sådär. Nej, vänta. Där kommer den också. Den vill vi ha. Där har vi nu 2 på 25. Där. Nu har vi också 2 på 15. Och 2 på 20. 20. Man hänger med här. Nu har vi 2 på 10. Vi tar den sista nu. Ja, då kör vi. Nu håller vi tummarna här. Där är det 3 på 10. 3 på 10. Det är alltså i 10 år 15 000 i månaden. Det är ett totalbelopp på 1,8 miljoner. Mm. Det är inte illa. Nej. Tusen tack för att du kom hit. Och hälsa alla barnbarn och bonusbarnbarn och särbo. Ja, tack så mycket.